korgar, flygplanspropellrar, en katapultstol till något jaktflygplan. Så att liksom här finns allt. Det är mjölktänder som är på väg bort, så kommer det en ny tand över där. Så att det är någon som kanske har varit 10-årsåldern kanske, någonting som har dött. Någon gång under stenåldern, så det är ju länge sedan. Som konservator så jobbar jag själv mestadels med arkeologiskt material från olika utgrävningar. Det är fråga om rengöring och även att saker inte ska förstöras i framtiden. Det är samma dödskalle som jag på min bok. Dödskalle, ja. Vad är det för bok? Det är historia. Det är det. Från vilken tid? Neptun, kan det vara 1400-tal, någonting sånt. Jag ställer några människor i hyllan. Vad sa du? Jag ställer några människor i hyllan. Jaha. Hur kom det sig att du blev konservator? Det var så att jag pryade, som det hette på den tiden jag gick i skolan, på Historiska museet i Lund i 2 veckor. Och jag tyckte det var så jädra roligt, så tänkte jag, men det här vill jag göra. Jag tycker fortfarande det är hemskt skoj. Har man väl limmat ihop det och hittar en sån bit, så kan det vara svår att få in. Ja. Så att det är bäst att veta så mycket som möjligt innan man börjar limma, så att säga. Jag är inte riktigt säker, men jag skulle tippa att detta kommer här någonstans. Så den andra där kanske? Jag kan inte säga riktigt en vanlig dag på jobbet, för det finns inte riktigt. Det skiftar så mycket. Varje föremål är unikt, så det är alltid ett nytt problem att ta ställning till. Och så finns det inga färdiga lösningar, så man får vara lite så uppfinnar-Jocke och hitta på metoder och verktyg och sätt att arbeta på. Här kan man väl säga rätt typiska järnföremål som de ser ut när jag får in dem. Sen efter det så slipar jag det med tandläkarverktyg här i det här dragskåpet. Slipar bort den värsta rosten. Resten av processen med att konservera järn långsamt, då ska det ligga i bad i 3 månader. För att ta bort de skadliga salterna som har lagrats i järnet. Nej, sen är det den lilla och mycket enkla vakuumförpackningsmaskinen. Och sen så vakuumpackar vi det för att det ska vara skyddat från luften, för säkerhets skull. Varför är ditt jobb viktigt? Ja, det är helt enkelt för att bevara åt eftervärlden och för att kunna ge forskarna möjlighet och få kunskap, och forskarna och sen allmänheten, för att få kunskap om våran historia och hur det har sett ut förr i världen. Har man tur så kanske försöka komma ut och folk har tänkt och resonerat. Hinner med kaffe och kaka? Ja, kaffe i alla fall, det hinner man allt med. Det är bra, för det kan man ha en mugg på bordet hela tiden om man vill. En vänsterhandsdolk. Här kan man ju se, här är träet borta, så det har varit lindat med flätad koppartråd runt omkring. Riddarna hade det. Så hade de svärdet i högerhanden och så dolken i vänsterhanden. Och det är den lilla baljan där vi urlakar järnet. Sen ibland kan det bli något större, och då får man hitta på en annan lösning. Plats i den vänsterhanden? Jo, den fick plats. Jag hade knyckt ihop den lite. Nej då, den var ihopknyckt. Jaha. Nej, knyckta ihop något får jag inte göra. Nej. Möjligtvis räta ut någonting, ja. Det har hänt faktiskt. Men, vad är ditt bästa jobbminne? Vad ska man kalla det för? Historiska kickar, till exempel med keramik. Som det kan vara stenålderskeramik. Det drejade man ju inte upp på en drejskiva, utan det tummade man ju upp. Och ibland på sån keramik så är det fingeravtryck. Finns det inte fingeravtryck på den då? Nej, jag vågar inte svara på det nu. Det är rätt så slät yta så här, så de har liksom glättat ytan. Ja. Så det, men har man tur så kan man hitta ibland. Så att, Och då vet man att då satt den för 3000 år sedan, och då har man fingeravtryck som, för de som gjorde det för 3000 år sedan. Det är lite häftigt faktiskt.